Skulle titta på Futon. Futon tabellen visar KPI för livsmedel. Står här. Så 1980, KPI är 100. Det betyder det är vår basår om man säger så. 1990, 239 blev det. Så den har ökat med 139% om man säger så. 2006, så den har ökat med jämfört med 1980, så det är 149 ökning, procentökning. Hur många procent ökade KPI under perioden 1990 till, nej, 80 till 90? Sorry, 80 till 90. Så vet vi att det här är 239 procent då, så det här med 100%, alltså skillnaden dividerat med 100%. Så får vi 239. Nej, 139, förlåt. Eller kan man göra förändringsfaktor, så får man nya värdet 239. Gamla värdet som är 100, så får man 2, 2. Jag skulle göra något annat här. Innan jag fortsätter, här är det ska vara inte 139% direkt. Jag ska göra det. Det blir det här 239, nej 139, nu är jag väldigt förvirrad. 139 dividerat med 100, så får jag 1,39. Multiplicerar du med 100 så får jag 139%. Det är den som jag vill bara, den här delen, berätta vad det handlar om. Så det här 239 dividerat med 100 så får jag 300, 239. Eller 239%. Vill man veta förändringen så 239% så tar jag med 100%. Så får man 139%. B då? Jag har B. Ska jag göra något? B, jag har gjort så här så att det blev för mycket annars. B, göra 1990 till 2006 så har vi skillnaden igen. Vi har 249 dividerat med 239 dividerat, subtraherar med. Sen dividerar vi med det gamla, det är inte 100. Det gamla är 239. Sen blir 249 dividerat med, subtraherar med, varför dividerat? Förlåt för det. 239, det är 10. Så har vi 10 där. Dividerat med 239. Så har vi, dividerat med 239 så får vi 0,042. Så har vi 4,2%. Ökning, det var så liten jämfört med den 1990 till 80 till 90. Vad är det för någonting? Läsk kanske, men jag vet inte. Förändringsfaktor däremot så får vi 249 dividerat med 239. Så jag hoppas att ni får 1,042. Eller 104,2%. Så får man förändringen så har man 104,2%. Så tar jag med 100%. Så får vi 4,2% också.